Välkomna allihopa till ännu en ny episod av min Road to Glory i Brasilien. Man får alltid så här, när man öppnar pack så får man alltid pack som man kan öppna i sin Ultimate Team. Och på dem så fick jag 2 gratis pack som jag kan öppna i den här World Cup Ultimate Team. Så jag kommer göra det nu. Och så ser vi vad vi får här. Förhoppningsvis får vi någonting bra. Wow, 283, Nani, nice! Där har vi någonting som vi kan jobba med. Vår andra pack. Ser vi vad vi får här. Skippity skippity! Nej! Så, bara för att det här är som sagt Road to Glory i Brasilien, så jag tänkte ge dem en chans, de brasilianerna jag har fått. Då är det alltså Lucas här som jag har, ser i en position, och en anfallare som jag inte ens vet vad han heter, typ Leandro eller någonting. Jag tänkte ge dem en chans, varför inte? Jag har i alla fall ingen bra anfallare. Min bästa anfallare hittills har varit den här killen, Uke, som jag tror gjorde 2 mål i min första episod. Så ja, förhoppningsvis så ska vi med Nani här i laget, Kroos och den här brasilianaren göra något mål och fortsätta vinna. Där har vi vår spelare, Frankrike. 76, 41 kemi. Ser inte alls bra ut, han har Shirley däremot, bra spelare. Och PP också. Men det är ett kaoslag precis som mitt lag, så vi får se hur det kommer gå. Jag vill också bara säga att det var någon som hade en bra idé. Någon tyckte att jag borde öppna så många packs som jag gör mål. Så det betyder alltså ju mer mål jag gör, desto mer packs får jag öppna. Jag tycker det lät som en bra idé. Och förlorar jag så öppnar jag såklart inget pack. Så ja, yeah. Så får jag vinna och gör jag typ 3 mål så får jag öppna 3 packs. Jag gör 4 mål så får jag öppna 4 packs. Men gör han ett mål på mig så blir det minus 1 pack. Så låt oss säga att det står 2-1 till mig. Då får jag alltså bara öppna 1 pack. För det är 2 pack minus 1 för att han har gjort 1 mål på mig. Så jag tycker det låter bra. Så jag kommer köra på det från och med nu. Åh, det är min brasilianare! Brasilianare! Du är värdelös! Du har... Eller nej, det var Kroos. Åh, fys. Vad hände? Varför är det så mycket lag? Det är för mycket lag! Kom igen, Courtois! Tack! Där då! Kom igen, Leonardo! Leonardo! Mikrofon! Nej! Stå inte i vägen för varandra! Kroos! Det där är tillåtet, jag bryr mig inte! Leonardo! Leonardo! Mannen Leonardo är värdelös! Lika värdelös som Fred i verkligheten! Kom igen, Lucas! Mikrofon! Bra bestulet! Vem är det här? Det är Kroos! Skottfint! Bra skottfint! Kroos. Mycket fint jobbat. Det är så jag vill ha dig. Vad är det för fel på dig? Han börjar bli infekterad av Leonardos dumheter på plan. Bra Lucas. Där är en kille. Han löper. Han löper. Han vill ha den. Lucas. Men skjut den då. Leonardo, är du med? Kom igen. Fint spel Kroos. Han sätter den. Han missar aldrig därifrån, Kroos. Kroos är den bästa spelaren som finns just nu. I alla fall som existerar i mitt lag. Mycket fint. Fint spelat här alltså. Passar Leonardo. Klackar den som en riktig brasilianare. Han har lite brasilianskt blod alltså. Jag tänkte väl det, Leonardo. Gör lite nytta. Leonardo! Men alltså, han är ju helt värdelös! Leonardo, jag matar dig så mycket mat! Är du inte hungrig? Åh nej. Han försöker bryta in, Vi har... Har vi någon här? Som räddar oss? För mycket lag? Ja, men du skojar! Och tack och lov! Tack och lov! Chikopong, eller vad är det han heter? Missade helt och hållet. Leonardo! Ja, okej, förläng idag istället. Vem bryr sig? Leonardo! Åh, sätter den! Leonardo! Varför säger Leonardo? Han heter Leandro. Det är därför. Leandro! Damiao! Wow! Damiao! Damiao! Han heter Damiao! Leandro! Vilket skott! Han är högerfotad. Han sätter stolpe in! 2 mål för Brasilien! Alaini, står i vägen för den. Kroos! Varför spelar han inte killen? Pallar han inte mer? Han fällde sönder mig.
Nej, vi passar han i då. Vem är det här? Vi fegar in den! Ja men Fellaini, jag menar mikrofonhuvud! Andra halvlek börjar, vi leder 2-0 då. Jag är verkligen ledsen om det laggar, jag vet inte. För mig laggar det lite. Det stör mig. Så jag hoppas inte det jag spelar in i också... Det också laggar. Det förstör videon bara. Åh, han spelar bra här. Courtois, storspelare! Räddar oss där. Han spelar faktiskt riktigt bra, han var helt borta. Vinner till sig en hörna. Ska vi lyckas få bort den? Radera den! Kontroll alltid lite på den. Sätt den då, han är helt fri! Nani! Nani! Du är helt fri! Och du är en av mina bästa spelare! Skäms på dig! Leandro, visa honom! Alltså det är inte sant vad dålig Leandro är. Han har haft 5 skott. Lukas, jättebra. Leandro! Han pausade när Leandro var fri. Ja, han vill inte ha mer av Leandros sughet. För han är så dålig. Han pallar inte. Först ett gratispack från EA som är jättesnälla. Boom! Åh! Yes! Higuain! Jag ska lätt spela med honom. En bra anfallare, tack Gud! Tack EA! Center Club. Åh, vad glad jag är för Higuain. Hoppas han kan få bra kompisar nu när vi öppnar de här 5 packen. Första packet. Vi får riktigt mycket snusk. Andra packet. Skippity skippity skippy. Ska vi se här. Jordi Alba. Yes. Jag börjar få backar. Tredje packet. Kaboom. Vad får vi här? Adler. Ah, vi har redan en bra målvakt. Fjärde packet. Och för den här, jag tänker inte skippa. Så vi låter EA snurra bollen. Kaboom. Vad var det? Och femte och sista packet. Och vi ska låta EA snurra guldbollen. Och boom. Vi får ingenting. Riktigt snuskeri. Så jag har gjort lite ändringar i laget som ni ser. Jag har lagt Jordi Alba på vänsterkanten. Och Higuain på topp. Där har vi det killar. Vår andra match blir mot Costa Rica. 82 rated team. Ser bra ut. Oj, oj, oj. Han har 3 där bak som försvarar, så förhoppningsvis ska man kunna gå igenom det försvaret. Jag vet inte om det laggar. Ah, det stör mig. När jag inte spelar in så laggar det inte, så det har någonting med inspelning att göra. Higuain. Higuain! Sluta floppa. Det är inte offside, snälla. Sätt den då, Martinez! Hur missade du den? Det är i princip öppet mål! Nej, domaren, jag gjorde ingenting! Ge inte gud, jag kommer döda dig! Ja, men din råtta! Lag! Lag, jag kan inte göra någonting! Oh my days! Men, kom igen, hur stark är han här? Nej! Yes! Den är bra! Higuain! Nej, första skott på mål! Åh, sätt den! Nej! Vi drar på Fellainis skott. Ah, han dör då. Men kom igen! Nej. Yes! Åh! Nej! Courtois! Higuain! Nani! Kom igen! Alltså... Vad gör du? Vad är det? Kom igen! Ja, vi sätter den! Oh my days! Nani! Det var Nanis sprint där på kanten som gjorde allting. Jag var så fokuserad. Sorry, jag snackade inte någonting. Oh man, jag börjar bli riktigt sur där på Nani. Vi hade bara tur här. Jag tyckte det var en dålig pass. I alla fall, vi leder 1-0. Åh, det är farligt nu, det är farligt. Podolski!
Han får inte skjuta! Bra. Ja då. Nani, visa mig hur du spelar egentligen. Men sätt den då! Kroos! Alltså, jag vet inte vad det är för fel på mig. För jag kan inte göra mål. En mot målvakten, jag kan bara inte. Helt konstigt. Det måste vara spelarnas fel. Det är mitt fel. Gött att få den här 2-0-ledningen. Säkra det här. Nu spelar vi defensiv, för han går verkligen in på offensiven just nu. Här är Nani. På bollen fortfarande. Skillar igenom. Sätt den då. Men du är värdelös, Nani. Och så är han offside. Lucas. Real chance. He's trying a shot. Åh, han sätter den, Martinez. Så gör man. Bra jobbat, Martinez. Du är bra, men ibland så är det verkligen riktigt värdelös. Vilket skott där, stolp in, målvakten kan inte ens göra någonting åt det. Där har vi det, 3-0 för mig, Juicy Fruit FC. Och vi är vidare från vår grupp, tror jag, redan säkrat just nu. Ett gratispack från EA. Dags att öppna den. Vad får vi? Snälla, kan vi få typ Ronaldo? Japs. Vad vill EA ge mig? Varför är det sån lag? Vad är det? Värdelös. Andra paket. Vi skipper det. Verkligen ingenting. Och tredje paket. Vi skippar det här också. Skipper det. Ett hål. Yes. Va? Vad säger han är? Vad har hänt med honom? Han är sämst. Och Rakitic. Yes. Okej, nu händer någonting som det nu förmodligen aldrig kommer hända i verkligheten. Vi möter Brasilien i vår sista match. Och han har 79 rated team, 53 kemi, inte så jättebra. Han har Eton Negredo på topp. Och Götze, och sen såg jag inte mer. Men ja, nu får vi se. Må bästa Brasilien vinna alltså. Bra jobbat, Jordi Alba. Ja, Lukas, skott fint. Skott! Vad har ni i mål? Nej! Det laggar det där, fis! Ska vi testa en sån här? Jag hatar inlägg. Sätt den! Vad är det för skott? Pallar inte inlägg, jag gillar inte att spela inläggsspel. Nej, det är mål! Yes! Appa! Kroos! My days! Tror du det skulle bli mål? Det blir alltid mål när han skjuter till. Mycket fint spel. Vem är det? Det är Kroos! Kroos! Han är så bra för mig. Jag behöver inte ens spela med en anfallare. Kroos gör allting. Vilken kille han är. Har du inte tänkt springa, Nani, eller vad är det med? Det är ju på semester redan. Mikrofon! Nej, det var på boll. Oj, det var det. Jordi Alba! Vem är det här? Higuain! Han flyger! Kroos! Kroos! Alltså, han har kanoner i fötterna! Wow, vi kollar in det här skottet. Vänsterfot också. Bam! Lite åt vänster och han kunde inte tagit den. Nani, skott då! Nej! Det är inte sant vilket mål det hade varit. Nani då? Nani, chippa. Nej! Det är inte sant alltså. Träffat stolpe och ribba med Nani. Higuain. Higuain! Casillas! Han räddar sönder den där killen alltså. Vi kollar in Higuains mål. Eller jag menar skott, vad de mål. Fin räddning av Casillas. Han är bättre i spelet än i verkligheten. Åh nej. Nej! Nej! Bra, Jordi Alba. Nice! Me gusta! Higuain!
Får se om vi kan dribbla igenom med Kroos. Kroos. Aj. 360. Åh, Higuain! Åh, han sätter den! Higuains vänster! Där har vi det! Gonzalo Higuain! Allt var tack vare Kroos. Dribblar sönder allting alltså. Han är så bra. Så bra. De här två är dödliga just nu. De är mina två bästa spelare. Vilken vänster han har, Higuain. Nice. Nice. Higuain skott. Vad är det som har hänt? Det är inte samma skottsimulation i vanlig Ultimate Team. Well, det här var ju nice. Jag hoppas det är han som ragequittar. Och inte att det är EA server. Ja, jag fick vinsten alltså. Så jag ska ta det som att han ragequittar. Det blir alltså 3 plus 2 mål. Så det är 5 paket att öppna. Låt oss gå in och göra det. Gratis pack, gratis pack, gratis pack. Skip it in. Nej, låt det snurra. Ja, men vem är du? 5 paket att öppna och det här är vårt första pack. Vi skippar! Vad är det här? Andra paket. Kom igen nu då. Vi skippar inte. Snurra bollen i dig, snurra bollen! Vem är du? Vem är du? Modric! Yes! Nice! Det är en bra spelare. Och kolla, han heter också Vargas. Colombiansk målvakt. Tredje paket. Vi låter EA snurra bollen, det gick bra förra gången. Snurra, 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 hadum! Vem, vad var det? Vad var det? Jag tappade träkningen, det här är fjärde packet va? Ja, jag tror det. Okej då, EA. Snurra den där bollen. Boll, snurra, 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 snurra. Badibi! Vad är det? Åh, Palacio! Där har vi en snabb anfallare! Vi kan utnyttja honom. Nice, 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 nice. Och nu vårt sista pack. Och sen är den här episoden slut. Tyvärr. Allt gott måste ta slut någon gång. Och vi får verkligen ingenting här alltså. Wow. Ja, det var det för den här episoden killar. Så hoppas ni tyckte om den här episoden. Ni får gärna gilla videon om ni tycker om den här serien. Och jag kommer läsa alla era kommentarer som vanligt. Vi ses i nästa episod. Ha det gött allihopa.